Hello gamers och välkomna ska ni vara till Spore Challenge del 3. Med Marco och Josef, de är här. Hello gamers. Oh my god. God jul. God jul. Välkomna ska ni vara tillbaka till Spore Challenge. Det var alldeles för länge sedan, så nu kör vi igen. Så vi kommer hoppa rakt in i spelet. Vi gör det live, så vi har chatten här framför Marks Nylle som säger hej hej. Hej chatten, hej hej. Men jag vill inte börja, jag tycker att ni kan få börja. Okej. Någon av er, ni kan göra en klunsa. Köra sten, vad fan är det? Sten, sax, på. Ja just det. Sten, sax, på. Fan! Okej, så det blir globben som är då. Och vi kommer köra alltså Creature. Hur gjorde vi nu? Skulle vi säga vad han ska göra? Ja, vi ska säga vad han ska göra. Okej. Men är det... Du får gärna säga vad, om du har någon bra idé. Nej, jag har ingen bra idé just nu. Ska vi ha något... Ja, julkomlen! Jultomten, det kan vi väl göra. Jag tycker Grinchen är bättre. Grinchen. Du får 7 minuter på dig och dina 7 minuter börjar nu! Hur var det man gjorde mer? Ja, just sådär. Där är han färdig ju. Så! Ja, det är ju faktiskt en bra början till Grinchen. Åh, fy fan! Okej, vi ska ben först här. Alltså, det kommer ju bli för bra. Det kommer inte ens vara kul ju. En riktig framsving med buken. Ja. Oh, jävlar, gamer pose. Sådär, ja. Han har just sådär. Så ja, fan vad bra det passar. Nu, han fick ju för lätt. Han går man aldrig för ben då, fattar vi det? Nej. Ser vi säkert ut sådär typ. Men Leif har en lite liknande så här äckliga. Ja, för sig, kanske går runt barfota. Jävlar, ja. Vilket flyte. Du kan ju också justera med pilarna. Med. Fan, det är så bra. Fan, det är för bra. Vad är din tanke liksom? Vad letar du efter nu? En svans och så. Hur mycket tid har han kvar? Han har 4 minuter på sig. Oj. Men det gick så jävla bra för honom i början. Jag tycker att det är ju inte Grinchen om man inte har en tomtemössa på. Fast i och för sig, han hatar ju julen. Ska vi se. Det finns något som ser ut som lite morrigt skägg. Han är ju lite pälsigare än vad du har gjort. Kanske. Grinchen. Okej, det kanske är bättre med 5 minuter. Nu får vi testa här då och se hur Grinchen funkar. Vi får gå runt lite. Så ska vi se om den beter sig som Grinchen. Stopp i lösna. Vänta. Jag måste börja. Nej, du får inte ändra någonting. Ja, vi måste vända huvudet först för att veta vad det ska gå åt. Åh jävlar. Fan, vilken skolios. Jag är klar med min Grinch. Vad tycker ni? Ja, den är bra alltså. Fan. Släng upp en bild på Grinchen i efterhand. Och sen jämför med det här. Okej. Okay. 3, 2, 1. 9. 8. Du fick en 9 av mig. 8,5 fick jag. Var ska han? Bra, en applåd i chatten och kommentarsfälten. Stunsar. Vem kör nästa? Sten, sax. Fan! Det blir Malken. Ferdinand. Tjuren Ferdinand. Den är ju kul. Tjuren Ferdinand. Jag tycker vi kör på Tjuren Ferdinand. Ja, det var Mr. Man. Mr. Man. Tjuren Ferdinand om 3, 2, 1, 0. Han börjar bra. Nästan intressant. Jävlar. Och sen kom matadorerna. Och bandriljärerna. Väldigt kort. Och lukta på blommorna. Oh, det är en groda för fan. Oh, jävlar, jävlar. Bit, alltså. Beefinan. Det var någon som klippte in det här. Ja, överbettet. Du har 2 minuter kvar på dina 5 minuter. Jag ska ha horn också. Ja. Just det. Okej. Okay. Det där är ju perfekt ju. Ja.
Lite ljusare svart bara så blir det asbra. Nej, det gjorde du inte. Det var ny. Men lite till höger med det. Nej, jag tror det här är skitbra. Titta, titta, titta på färgen. Ja, okej då. 26 sekunder kvar. Ja, tiden är över. Bibri. Du kan testa och gå runt lite. Vad rädd du måste. Okej. Jävlar! Han satte sig rakt på en humla! 1, 2, 3. 8. Vi går 8. Ja. Okej, men då ger jag 7. Jag tyckte det var jättefint. Det blir 7,5. Okej. Bra jobbat. Martin Bums tur. Då får ni hitta på något väldigt spännande. Olof från Frost. Det är bara en snögubbe. Du kan göra en snögubbe kanske. Olof från Frost. Okej. Det känns ändå som att jag kan få till jävligt bra. Alltså. På typ 5 minuter. 5 minuter satt vi på macke. Mm. Med tidstillägg om man vill. Okej, klara. Eller? Ja, jag är redo. Kör. Okej. Oj, en kringla. Jag är tvungen att få en raka rygg. Jag ska göra mitt allra, allra bästa här nu. Det ser ut som något som jag lämnar. Då är klart. Något som jag lämnar i toan för. Det är så svårt att få bort dem här. Helvete, kan man inte bara delete. Jag har långt att få bort dem och sen jag kort igen. Okej, varför går det inte inom? Den där är perfekt. Nej, de här. Oj, vad händer? Bra det blev. Fan, jag kommer spendera för mycket tid. Åh! Så jävla bra. Okej, nu vill jag ha spinky. Och här har vi spinkisar. Typ, det här ser pinnigt ut. Jävlar. Halva tiden har gått. Nej, var det? Jag måste fortfarande ha en nos. Och mun. Jag har inte ens valt munnen. Han hade typ något blue. Det är viktigt också att ha... den. Moroten. Vad fan, han har hår va? På en liten sån här pillevitt typ. Sådär. Och sen, om jag inte minns fel så har vi ju typ... Just det. Ja, vad bra. Snyggt. Så! Och sen lite färg på det där. Det här är Olaf. Jag är redo. Sådär, jag är klar. Du kan stoppa tiden. 40 sekunder till godo. Det här är bra. Jag gillar den. Nej, det är skit. Alltså jag är... Titta på den. Ja. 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 Vad får man för betyg för den här då? 3. 2. 1. 9. Va? Du går macke 8. Okej då, en 7. Okej då. Ja, du fick en 9. En 9. Och vad blir det då? Du räknar det. En 7. En 8. Vad känner ni nu? Vill du köra samma sak igen? Eller ska vi försöka göra det här att man ska gissa vad det är? Vi kan prova. Ja, vi kan prova. Ja. Vi kan prova. Så då är det alltså du ut först då. Ja. Mm. Okej, den här är riktigt nischad här. Som jag har kommit på. Du måste tänka att vi måste kunna fatta va? Ja, jag tror ni kommer fatta. Den är svår. Nischad. Okej, hur många gissningar som helst, du får 5 minuter på dig. Och sen om vi inte sätter den när du är klar, då får vi börja ställa ja och nej frågor. Ja. Det här är glutens karaktär. 3, 2, 1. Det kan också vara ett djur, det kan vara vad som helst, men det var en karaktär. Men vi ska försöka gissa då. Det är svårt att tänka förbi att det kanske ska vara någon annan färg nu egentligen. Mm, jag tror jag vet vad det är, men jag tänker inte gissa. Åh jävlar! En weedy beef i alla fall, ja. En weedy beef. Är du redo att göra en gissning, Mackie? Alltså jag har en aning. Men det känns dumt att gissa nu. Fan. Man tar för mun. Jag gissar på... Ymir. Ja. Nej! Vad var det? Oh, what the fuck? Skojar, det var kul. Okej, men då får du ju ändå... Då tycker jag du får göra klart den. Alltså, om det är så, om man är så tidig kan du få speedrunna och göra klart den. Alltså, bara för alla som slappar natt. Det blir som jag när ni... Ja. Jävlar vad han väljer på. Ja, det var jättebra. Ja, betyg. Hur mycket poäng får jag nu för att jag gissar rätt? En poäng. Ja, en poäng. Och jag vill lika han nu. Och sen extra poäng för att han gissade innan tiden var klar. Okej, så 2 poäng. 2 poäng. 2 poäng till Markholm. Jaha, då är det Macke då. Vet du vad du ska göra? Ja, jag tror fan det. Då kör vi om 3, 2, 1. 5 minuter. Vad kommer Macke att göra för karaktär härnäst om? Säger jag inte.
Vad fin den är. Mm. Varför är alla gröna? Har du någon gissning? Har du någon aning om vad det skulle vara? Nej. Inte än. Jag kanske har en gissning nu. Nu vill jag gissa. Nej. Jo. Nej. Vad är det för någonting? Ingen aning. Vad är det här? Not. Fan, skulle det där kunna vara? Åh, vad är en gissning? Nu är jag klar. Okej, är det en pepparkaksgubbe? Specifikt en från Shrek? Ja. Yes! What the fuck? Oj, den ser obehaglig ut. Do you know the muffin man? Oh, jävla mardröm. Då får jag 2 poäng. Nej. Jo, innan tiden. Ja. Haha! Är det jag som ska göra min nästa? Vad tycker ni i chatten? Vad tyckte ni om Mackes gingerbread man? Oh, jävla ledsen. Wow! Wow! Donkey Kong lite grann. Ja, jag tyckte det var. Smile. Men titta den där bak. Den ler så där. 10. 9. 8. 3. 2, 1. Okej, bra. Så. Vilken ser mest ut som de benen då? Alltså benen är alltid min största nemesis. Oh. Nej! Oj! Nej! Vänta, jag måste se det här igen. Och sen, jag ville få lite mer bara. Inte med armarna, de ska vara kvar här. Eller det kanske inte armarna, jag vet inte. Jag tror jag har en gissning. Okej. Jag kommer att gå vidare lite här, en snabbis. Ska vi se, nej. Mer. Fan. Nu åker min gissning här. Jag gissar. Den är tillbaka. Jag gissar. Jag har fortfarande inte lagt till en väldigt viktig detalj. Den kommer nu. Nu kommer en väldigt viktig detalj här. Det var inte så otroligt så ut. Kan det vara någon annan som är bättre? Puffa, nej, jag tror fan inte det är det bästa jag kan göra med den där. Helvete, vad svårt. Alltså jag är typ klar. Jag vet inte hur mycket bättre jag kan göra där. Men okej, okay, jag kan ge en liten ledtråd då. Vänta, först och främst. Det är 10 sekunder kvar. Ja, ledtråden är att, tänk att det här gräset här uppe ska vara hår och att det ska vara rött egentligen. Time's up. Det är lite framtung. Är det från en tecknad film eller? Ja, ni får ju börja ställa frågor här nu. Så, tecknad, jag tror film, ja. Tecknad tror film. Jag tror att det kan vara film, ja. Men han är gul. Nej, han ska egentligen vara mer, det ska väl egentligen vara mer, vet inte. Alltså lite rosa kanske mer då. Alltså det är svårt att få fram. Rosa? Eller rosa, men alltså. Är en människa? Ja, en människa ska det vara. Ska jag bara säga vad det är eller? Fejlar jag då? Nej, fan. Då kommer du vinna. Alltså det är inte likt någonstans. Jag har inga gissningar. Det är jättesvårt. Inga du måste få minuspoäng nu. Ja. Okej, men så här. Mina bästa tips är, den är tecknad. Människa med rött hår och stor näsa. Det finns en i den här familjen som inte pratar. Är de här? Som är typ så här. De är så här lång. Åh jävlar. Familjen Thornberry. Ja, Nigel Thornberry var det jag försökte göra. Och skitsvårt. Och det här är den lilla ungen som bara... Nigel Thornberry. Tycker jag är en poäng tycker jag. Alltså Thornberry. Ja, en poäng till dig. Ja, vill ni köra en speedrun på en sista bara? Ja. Och då kör vi inte, då kör vi att vi bestämmer vad vi ska göra. För då är det så här liksom, aha, hur fan gjorde du den? Hahaha.
Jag tror inte vi har gjort det här, men vi kommer alltså att gå in på Pokémon-spåret nu då. Du kommer att ha 2,5 minut på dig att göra den här, så gör dig redo att fatta tag om musen. Och du får 2 minuter och 30 sekunder på dig att konstruera Charizard. Nej, skynda dig! Satan. Charizard är en... Den kan vara svår. Åh, jävlar! Vilken gump! Han... En! Nej! Jävlar! Sluta hoppa! Jag har sett på ben så skuttar han så man inte kommer åt. Du har 1,5 minut kvar. Sås. Sås. Jag måste ju lösa flabben här. Och ögon. En drake. Sekunder. Vingar. Jätteviktig grej precis. Vingar. Precis. Det var på förra sidan. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Där har vi alltså Charizard. Jävla, så jävla rak svans med. Det brinner ingenting om svansen dock. Nej, det gör inte. 3, 2, 1, 6. Smurf. Macke, då är det din tur sen då. Och då får du jättegärna prata så mycket som möjligt. Jag fanns av Macke som springer om. Vilken idiot! Smurf, haha, Macke, nu får inte du prata. Först jag säger ditt namn, Macke. Jävla dålig. Macke, du ska speedrunna. Någonting prehistoriskt. Mm-hmm. Men jag vet att du ska göra en triceratops. Okej. Okay. Okej, okay. 3, 2, 1, kör. Triceratops. Den är bra. Det är typ som en Pokémon fast den fanns en gång. Jävlar. Jag är nyfiken på hur jag ska lösa fronten på den. Ja, just liksom. Det. Det är en sköld. Fan, det var ju fel flik. Dagmasken så länge. Ja, hur många horn har du? Den har ju... Det är 3 horn, ja. Oj, jävlar. Varför är den så lik Ferdinand? Okej, 10 sekunder kvar. Lägg till några sist. Detaljer nu om du vill. Svansen, den är inte tillräckligt lång, säger de. 3, 2, 1, 0. Där är det slut. Mackes triceratops. Skorpion. Ja, får se. Den löper efter sitt byte. Jävlar, han ligger ner och springer. 3, 2, 1. 4,5. Ja, jag tänkte säga 5 och så råkar jag säga samma sak som dig. 5 tänkte jag säga. 4,75. Ja. Ha, är det jag då? Sist ut. Speedrun. Ja, det formen som du säger, Macke, var lite tuff. Ja, jag vet. Men också skölden. Det var kreativt gjort. Men jag hade hoppats på ett riktigt försök att typ sätta en sån där stor och bara vika över huvudet. Ja, du ska göra Donatello. Från Teenage Mutant Ninja Turtles. Åh, så jävla svårt. Det går inte så mycket på bredden. Ah! Vad fan tiden går? Hur fan ska jag göra Donatello? Vi måste få till benen. Den var viktiga här. Starka Donatello-ben. Vänta, Donatello, är det han som är blå? Eller lila? Det får du välja. Okej. Okay. Spelar nog inte stor roll. Kommer inte komma så långt ändå. Oj, nej. Eller ska den bara vara... ett band. Ett band! Hot, vänta, sköld, padda, sköld. Det där hade vi i hinten. En sån kanske. Aha, Spike, aha, man. Aha. Sköldpadda, vad har man då? Som sassar, tänkte jag säga. Har man inte klor? Men det var rätt bra. Nej, jag skulle gå in här. Detaljer. Den får vara brun. Grund. Jävlar, vad lever sjuk. Kanske finns någon bättre detalj. Helvete. 7 sekunder. 7 sekunder. Där, jag såg det ju! Den är brunt. 1-0. Han är inte... Oj. Jag vet inte hur Donatello ser ut nu. Sådär. Typ sådär. Vad tycker ni? Alltså, ska vi få se? Alltså,
Åh fy fan, det är brott där borta. 3 2 1 5,5. Det är på 5,25. Oh. Jag är på 14,5 poäng totalt. Macke är på 14,25. Fan. Maximum har vi inte räknat ut den för spänningen. 8 plus 2 är 10. Han får 5,25. Så då är han på 12 poäng totalt. Och då vann jag. Joten vinner. Och där konkluderar vi del 3 av Spår Challenge. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Om ni gillar Spår Challenge och vill se de andra två för länge sedan, så kan ni klicka... Här är den ena och här är den andra. Klicka på vilken ni vill. Tack så mycket. Och så gilla och prenumerera och allt sånt där. Tack. Hej då. Hej då.